matchen blir här. För det gula som spelar. Då stannar blå här och hejar på. Och sen efter den matchen så står du ute på bana 3. Då är det blå som spelar, då följer gula med och hejar på. Vilka ska vi blå matcha då? Vet inte, släpp upp det va? Okej. Okay. Ja, sen blir det så här. Kom igen. Händer in allihopa. Hela vägen in. Händer det här där. 1, 2, 3. Virtus! Bra Virtus! Om ni ställer bredvid varandra, vi tar en bild, alla tillsammans. Ställ dig bredvid, alla. Ställ alla bredvid varandra. Alla bredvid. Gul och blå, alla Virtus. Är ni redo? Andrej, lite närmare, lite närmare. Där, Andrej, också där. Bra. Är ni redo? 1, 2, 3, parmesan! Vi kör, när jag säger 3, ni kör Virtus och skriker. 1, 2, 3, Virtus! Bra jobbat!